Lord JS, news bulletin. Så är det. Tyvärr kommer jag med dåliga nyheter. Ja. Det är nämligen så att Trucaduros 95, min rappande kompis alltså. Tyvärr ser det mörkt ut för honom just nu. För det är nämligen så att hans antibakteriella behandling som han genomgick verkar tyvärr inte funka så bra som vi trodde. Så han har råkat ut för det som vi kallar för ett steg framåt och fyra bakåt. Tyvärr. Det är ju dåligt. Ja, så är det. Ja. För er som inte känner till Trucaduros 95 så är han min rappande kompis och låtskrivarpartner. Ja. En av mina låtskrivarpartners ska jag säga. För jag har ju flera stycken. Ja. Så är det, ja. Och han genomgår antibakteriell behandling för en sak som jag inte vill nämna vid namn här i den här videon. Men han genomgår i alla fall det. Men tyvärr verkar det funka jävla dåligt. Ja, så är det. Det är sorgligt, det är det. Ja, det är det verkligen. Ja. Jag sa det är sorgligt, det är det. Ja. Så är det. Ja. Det var allt för den här videon. Hej då.